Annika! Ja, vad är det? Du, vi hade ju ett möte bokat med Magnus angående introt. Ja, men det har han bokat av. Men fast vi måste ju ha det mötet. Vi måste ju bestämma vad vi ska göra. Ja, det är klart. Men han är väl lite sur? Nej, det tror jag inte. Nej. A buffalo soldier. Oh. I wanna rock and roll all night and party every day. I wanna rock and roll all night. Han vill inte prata med, va? Nej. Så mycket. Jag stiger mot och kollar med Magnus på plats. You drive me crazy. Mange. Mötet. Mm. Vi ska ha möte idag angående intro till... Ja, dubbelbokat. Ja, men jag ringde dig. Har du ringt? Har inte sett. Ja, i vilket fall som helst, det började ihop sig, så vi måste få ihop introt. Nu eller? Ja. Jag har missat helt, du måste ha missförstått. Behöver du någon hjälp eller ska vi sätta den tillsammans eller hur ser du på det? Nej, det fixar jag. Är det säkert? Ja. Du är inte tjurig sedan förra året. Nej, det där har vi glömt, det har vi släppt. Tänk nu på att du behöver inte vara så avancerad liksom. Det är för få ett rock'n'roll-välkommande, då måste man vara en rockstjärna. Och det är inte du. Ja, jag vet. Jag fixar det. Vill du lita på det? Ja, men.